Det är nära. Fan. Vi får ta skydd här. Lite längre bort, du inte skjuta i fel ansikte. Där borta. Det är på andra sidan Mälaren. Jag ser ungefär, ja, jag ser nog hundratals, alltså hundratusentals raketer. Det långa sträcket där borta, där, det är alltså Bromma, Hässelby och Ekerö och Norrort. Vandrarna som är rädda för fyrverkerier. Ja, sure baby. Satan vad mycket raketer jag ser. Fattiga människor här, som ni märker. Satan vad de skjuter ner i centrum, det är rekord. Sen har vi thailändska lojkratong i luften. Thank you.
här är alltså inget professionellt skjutande. Det här är liksom privatpersoner som skjuter. Jag skydd. Nu har jag snart, nu har jag filmat i 10 minuter. Thank you.
bara lugna ner sig lite.